För att ta reda på vilken kurslitteratur som just du behöver, sök på Canvas eller på Syllabus på Malmö universitets webbsida. Kursansvarig kommer att lägga ut den information som du faktiskt behöver. Nu ska vi träffa bibliotekarien Marcus för att få mer information. Följ med! Mina tre bästa tips på att få tag på ett böcker eller annat material i ett ämnesområde, exempelvis ledarskap och organisation, är att lägga till fler sökord så att man liksom kommer närmare det man är ute efter när man letar ett material. Alltså ledarskap, organisation, gruppdynamik. För det ger en mycket färre träffar än man hade om man bara hade två ord. Så lägg till fler ord. Två. Använd avgränsning på filtret som finns i den sökning du gör. Det finns ofta i höger eller vänster kolumnen inställningar man kan göra på vilken typ av material, mellan vilka år material ska komma ifrån. Så det avgränsar också. Och tre, när man väl har gjort det så kan man också titta på andra ord som finns med i den sökmängd man har för att lägga till det och på det sättet avgränsa sig ytterligare. Om du inte kan finna den litteratur som du söker så behöver man inte bli orolig. Det finns flera sätt att komma vidare. En sak är att om den inte finns i vår katalog så kan man söka den via den svenska nationella söktjänsten Libris. Och då kan vi beställa den via fjärrlån, har vi en tjänst som heter, när vi byter böcker mellan bibliotek och sen lånar ut dem i andra hand, kan man säga. Eller så kan man lägga in ett inköpsförslag på den boken på vår hemsida. Det finns en speciell länk för det. Och där kan man skriva varför man behöver boken och så får man en direkt respons från någon av våra bibliotekarier. Förutom att låna böcker på biblioteket så finns det olika ställen som du kan handla begagnade böcker på. Bland annat på campusbokhandeln, där prisvärd och begagnad litteratur finns. Du kan söka i Facebookgrupper som bland annat dessa alternativ. Det finns även många studentrabatter som du kan få ta del av som student. Ladda ner apparna, studentkortet och mecenat för att jämföra priser innan du bestämmer dig för att köpa någonting. Jag hoppas att du kommer trivas på Malmö universitet. Lycka till med dina studier!